Det sidste var Eva Taube og Capella, og det første vi så, der står I et udstillingsvindue og synger. Det er utroligt, hvad man bliver budt, synes jeg. Er det ikke? Jo, det er. Hvad man må, eller det der, vi så et eksempel fra et trafikmagasin, hvor man er pausemusik mellem gult og grønt lys, stort set. Ikke? Jo, visst. Ja, det var jo fruktansvärt det der programmet. Dessutom så var det en sån här aid-program var man skulle skicka in pengar till trafikskadade människor. Ja. Så alla som satt i publiken var väldigt olyckliga rullstolsbundna människor som hade suttit och diskuterat hela tiden om hur deras olycka gick till, hur ledsna de blev efteråt. Och sen så, ja, Lisa Nilsson, varför sjunger inte du It's Easy? Så står jag och sjunger It's Easy when you know how, woo! Och så sitter människor så här liksom och bara ser alldeles deppiga ut. Fruktansvärt. Men är ganska smaklöst. Hvordan kan man övervinna sig själv till att göra det? Det tänker jag, hvordan har man det när man blir bedt om det? Ja. Jag blev ju lurad in i det här just så att jag hade nog inte tackat ja till det om jag visste vad det var från början. Det skulle varit ett gig på en stor scen live med band. Jag hade tagit min långklänning med i paljett för det skulle vara riktig gala föreställning. Nu fick jag ha mina vanliga resekläder på mig i programmet för att det passade inte med palettklänning just då. Men hur det där missförståndet gick till har jag fortfarande inte fått reda på. Det var väldigt konstigt. Du flaskade upp med musik, sån sett, kan jag förstå. För din far var musiker eller är musiker. Var det så mycket musik där i ert barndomshem? Jo, det var det. Jag växte upp med honom varannan veckoända. Så att det var ju väldigt speciellt. Den miljön är ju som det är för alla på veckoändarna. Man är ledig, man spisar lite extra gott och man har tid för hinanden på ett annat sätt. Så att därför så ser ju då det ut som väldigt så där musikfamiljartat. Men det var ju som sagt bara på helgerna. Vi spelade tillsammans och sådär och sjöng. Som sagt, vi spelade in på tejp en del. Och även mina syskon är musikaliska och sjunger så att det var... Det var mycket sånt. Det var det. Ja, det var det faktiskt. Jag fann faktiskt en tape hos din pappa, var du är 12 år gammal och lyder lite som Ricky Lee Jones. Och nu är han ju jazzmusiker, din far. Vi kan lige höra ett lille stycke av det, det kommer här. Oj. Ja, sådan lød det, da du var 12 år, Lisa. Det er vel meget sikkert også, ikke? Ja, og swingy. Er det i virkeligheden din fars skyld? Ja, det er vel både. Jeg har jo en vis del i det selv også, måske jeg jo någonstans erkende. Det er jo trods alt. Men du har ikke valgt jazzmusikken, kan man sige. Nej, men jeg tycker vel... Det er vel også for, at jeg er uppvuxen med det, som jeg har en... väldig respekt för den musiken, kanske lite nästan för mycket liksom. Det är lite sån här respekt som kanske inte alltid är hälsosam. Att jag liksom inte riktigt vågar ta i det. Jag skulle ha svårt för att gå upp och göra ett jazzgig så där. Jag skulle känna mig lite för ung faktiskt för det. Men hade du idoler på det tidspunkt? Alltså, många hade idoler, eller man ska säga idoler, men favoritsånger skulle vara jazzsångerska då. Det var det. Carl McRae till exempel var min stora favorit. Men du vill inte sjunga jazz idag igen? Jag tycker man ska passa på att sjunga den typen av musik som är ung. När man är ung. För att sen blir det liksom lite patetiskt. Om jag skulle vilja göra jazz nu och sen återvända till popgenren när jag är 55 så skulle det kännas lite... Inte riktigt lika väl samman... Vad heter det? Jag det hänger inte på ordet samman för dig, nej. Tillsammans. Men, ja. Så här liksom, så. Ja. Ja. Men nu är det ju inte allt man bestämmer själv. För jag går ut från att din far, han har alligevel haft något att säga till det. Och han kunde väl gott få övertalt dig, hvis det endelig var, till att göra det, kunde han inte? Nej, det hade han nog inte kunnat. Det hade han inte? Nej, det var svårt att övertala mig att göra saker. Det är det? Ja. Jag vill alligevel tro att han kunde övertalt dig, hvis han hade varit här. Till alligevel att ge en jazzballade. Okay. Ja, det är tveksamt. Nå, men det vet man ikke, men jeg kunne da forestille mig det. Altså. Yeah.
Här var jag inte. Här ska du få med. Nej. Gösta Nilsson. Välkommen. Nej, vad härligt. Jag ska ta texten, jag kan läsa sig det här. Oh, wow.